Nej, det, man ska aldrig gå över ån efter vatten. Och... Nej. Han, ja, det, han visar en stor rutin, förtrogenhet. Och jag vill gärna att han hör av sig naturligtvis. Jag kunde tänka mig att ta en kopp kaffe och prata om det här. Jag tror inte han har dåligt samvete och sånt där. Jag tror att han utifrån sin övertygelse gjorde det nödvändiga. I landets intresse till och med, om vi ska ta till sådana högtidligheter. Alltså, det här är ju en svårt störd människa, va? Och dessutom är han packad som en örn den här kvällen. Vi pratar om någonting som har en betydligt högre kvalifikationsgrad. Betydligt mer samlad och ordnad än vad Christer Pettersson någonsin har varit i närheten av. De kommer här i rask promenad och sen kliver han fram bakom. Skjuter han honom i steget så att säga. Tar skottet och det går in där. Man tyckte att de beter sig så konstigt i samband med att det här händer. Va? De gör inte det de normalt ska och det kan jag ju gå med på. Va? Men jag tror inte man gör det som ett uttryck för ond vilja. Han tillar ju handlöst i gatan. Att han är god skytt, det är jag övertygad om. Han är, jag själv är god skytt. Och sånt har jag aldrig varit i närheten av, så det vore ju ganska kul i och för sig. Varför krångla till det? Jag är ganska säker på att han är svensk.